trevlig golfrunda och förhoppningsvis några bra slag. Jag tycker det här eventet är kanske en av de bästa eftersom vi spelar på en av Sveriges bästa banor. Ja, vi tycker det är ett kul sätt att stödja sport. Ja, vi vill inte skryta, men det känns väl helt okej. Okay. Ja, liksom bara visualisera Marbella där liksom. Det är ordning och reda, trevliga spelare och glada miner hela tiden. För mig är det viktigt då att träffa företag, trevliga människor som älskar klockor. Vad är det från den här bilden? Ja, precis. Okay. Vi satt upp ett hål här på 10. Vad är det? Vi sa 17-18 meter. Och närmast hål eller i hål vinner fint pris. Vi gillar ju att ha härliga människor som besöker våra ställen och vi vill ju komma ut och berätta om att vi finns. Och eftersom vi har så pass mycket golfinriktning på det vi gör. När man spelar golf så har man mycket tid att prata med varandra. Man kan få reda mycket på om varandra, om varandras företag och sådär. Så man har mycket tid till att prata mer än golf. Det är jättefint ordnat varje gång. Alltså. Allting är perfekt med maten och underhållningen och golfen. Det gäller att tänka ut ett bra tacktal när jag tar emot priset och sen ha trevligt med mina kamrater. Var networka samt att också utbilda folk i Sverige lite mer om bourbonhistoria och olika varumärken inom whisky. Det blir lite som vinprovning så att de får pröva med lite sälta och lite sötma. Så väl lite parmesan, lite mandlar, lite torkade tranbär och lite apelsin. Så att det framhäver de olika smakerna. Jag vet inte alls var vi ligger, men det är ju en härlig dag. Vilket väder vi har fått. Jag har ingenting att klaga på alls så här långt. Mer än den här sista putten då. Man träffar mycket bra människor. Man får lite tid med alla. Vi säljer ju hotellrum och konferenser och det funkar bra för oss. Man träffar nya vänner eller nya kontakter som jobbar med olika saker och som kan utvecklas i andra evenemang längre fram. Så att det här är ett väldigt bra sätt att nätverka på. Det går toppen. Jag vet inte om inte sen Kim Jong-il spelade golf så är det någon som har skårat bättre. Dagens Industri här och vi har även Steffo som står lite bakom oss här idag som har spelat bra bitvis. Precis som vi. Ja, han deppar lite för han inte sänkte sin birdie där nu. Det går värdelöst. Har du roligt då? Ja, jättekul. Det är trevliga gubbar. Mycket bra ställe att knyta nya kontakter. Fantastiskt då. Vädret bra, sällskapet bra, käket bra, lite roliga tävlingar. Det finns egentligen ingenting att klaga på mer än några dåliga slag. Det har varit väldigt trevligt. Mycket trevliga människor att träffa och bra nya kontakter, skulle jag säga. Härlig dag, fantastisk bana och bara kul. Att vara på Brohof har ju varit magiskt. Jag har aldrig spelat här tidigare. En väldigt bra start. Men sen så hände det någonting efter ett tag som vi inte riktigt kunde styra över. Här godiset tog slut så... Jag tycker vi kämpar oss igenom den här rundan för att det har varit väldigt varmt men skönt. Thank you.
Björn Bultbåge, här har vi Björn Bäcksbo. Är det ni som har vunnit? Nej, men jag kan berätta om mitt livsslag. Jag måste. Watch us sway to her rhythm. I'll go and screw with grace. Wow.